så att vi går över raket direkt. Och så söker vi neråt längs med sökbenen. Ja. Och så skiter vi ankaren. Okej. Okay. Så tar vi det sen. Sökområdet ser jag på datorn där. Och vi ska söka om side scanner, enkel sådan. Det verkar inte gå någon nöd på besättningen här. Nej, de är duktiga och käka. Ja. Det är det som är roligt. Ja, är det, tacksamt. Ja, är det annorlunda att laga mat i ett sånt här kök? Åh, herregud, ja. Det här är väldigt svårt. Det blir stökigt. Det låser. Knappt och vatten. Det går. Och skojar det. Ja, vad ska jag göra då? Stänga ner den där båten är liksom så långt ner som möjligt. Som du ser här så är vädret inte så tilltalande. Det är blåsigt. Men vi gör ett försök i alla fall. Vi fick ner Roven manuellt den här gången. Och hoppas nu att vi ska kunna gå ner på ett drag som vi har här nere då. Vänster. Och så tar jag cykeln.
Thank you.
Thank you.
Over 100-year-old port wine and Madeira wine is found on shipwreck Astrid. As Ocean X team's treasure hunters were making their second expedition to a mysterious object, they took a turn to a shipwreck they spotted on their screens. There the team discovered an untouched wreck with a figurehead. Det vi gör då, det är att skicka ner våra dykare. We sent down divers to swim inside the cargo hold and they found this. There were many of these bottles. We brought back a lot of them. We brought up about 21 bottles on board, 11 were intact and 7 were drinkable. The ship Astrid is believed to have been sunk by the Germans around 1916 to 1917. It was a luxury ship from Stockholm on its way to Finland, loaded with port wine, Madeira wine and matches, among other things. I tasted some and the taste stayed in my mouth the whole day, in fact. Fantastic. I never drank anything like it. It's good. Fantastisk. Ja, det var när jag aldrig någonsin druckit något liknande i hela mitt liv. Det här var nog fantastiskt. According to Asperg, finding buyers would be no problem as many collectors would be interested in such rare, excellent quality wine with a 100-year history. He says the discovered wine will reach a high price. Champagne can auction for over $29,000 per bottle. NTD News, Stockholm.
wake. And we just took up the anchor and start the engine. And now we have about 2.5 hours to go down to this new spot. That's the only thing I can say for the moment. The rest is secret. Ja, kan du berätta då, Dennis, vad är det som sker? Ja, nu är vi tillbaka på plats efter att ha varit inne och haft skydd. Sonar! Ja, perfekt, perfekt. Efter att ha varit ute då, sökt skydd har vi gjort då, tack vare vädret. Det blåste en hel del, som sagt. Nu är vi på väg ut igen. Nu är vi på väg till det vrak som vi hoppas att vi ska hitta. Vi har ju varit ute ett gäng dagar nu och vi har förväntningar som är stora att vi ska lyckas den här natten hitta det här vraket. Så nu är jag på väg till första sökbenet och vi lägger ju sökben som vi kör efter. Det är våran sidescanner för att kunna titta ner på botten och se vad vi har där. Och förhoppningsvis nu då i natt så kommer vi hitta det vi söker. Det har varit för jävligt, det har blåst enormt mycket, jävla skitvågor hela tiden, vi har inte kunnat gjort någonting. Sen i natt, då la sig allting bara, pang, bom, som en pannkaka. Och nu är det sjön blåst av direkt, men nu går ingen sjö alls, nu är det plattvatten. Och så på 4-5 timmar kanske försvann all sjö direkt. Helt otroligt. Lite special här uppe. Baltic. If you will, going treasure hunting here in the Baltic Sea with the OSINT team. We're diving on a wreck that was previously found. How did I get involved in this? It's kind of a long story. It involves some old relationships, but needless to say, me and Dennis go back quite a while, and we happened to meet up later in life again, and what Dennis was doing, and it appealed to me, and it always has. It's kind of been a childhood dream to go treasure hunting, and I've joined the team, I guess. So here I am. My goals are to find treasure, archaeological, and other important sites to document, and hopefully bring to light and to the world. And preserve when needed and where needed, but also I'd like to, you know, take this journey of adventure and knowledge, and just keep running with it because it appeals to me. I like the adventure of it. I like the research of it, the history behind it, and just the all-around concept of finding things and exploring for things. I think it's quite fun.
Men då började, och så den där jävla lampan bara åkte av mig hela tiden. Ja. Jag bara, tänkte, vi skiter här. Ja, då har du. Du måste ha jättemycket sikt. Nej, men det, jag har fått en tillräcklig bild för att kunna identifiera. Ja, ja det har du absolut. We have been out now for 10 days and it's not difficult as you can see, but we try to take us home now in this fog, and you two, Rick and Peter, have been out and diving on wrecks. How was the experience? It was a great experience. We did dives on 2 wrecks. First one, about 70 meters of depth and about 3 or 4 meters of visibility, so it was a nice experience. And the other wreck was a bit deeper, about 90 meters of depth and with really low visibility. A nice experience, but harder to identify and a lot harder to do efficient work down there. But always exciting to direct. So we go out again. We're loading the batteries at home and celebrate midsummer, and then after that we go out again. The other captain, Thomas, he talks about the green flash. Testa vi. Igen. Hur mycket har du tagit bort den? En 2 meter. Det var inte mer än den här. Was it good? Ja, det var inte good. Den. Det var den. Guld. Norrlands guld. Om det nu funkar. Ja, precis. En förriggare det var, och Iris namn var Typhoon, som att segla från oss ingen till den hopp. Och jävla skit. Vad fan gör du? Ja, nästa vers. Igen mer vodka bara så kör vi vidare. Tida vårder, vi skulle hissa sagt så vi hittade den blå. Och i samma stund som blåste det från skeppet skaffel nåt, Finlands vita flagg med båren och blåa korset på. Vi höll ganska nära och stoppade maskin för att preja åt av budskap med oss hem. Och då lovade hon upp där hon gick med vinden in ifrån babord och vi rodde bort till den pumpa länsen. Jag är inte med i infanteriet, kavalleriet, artilleriet. Jag är inte med i flyget, för jag är en frälsningssoldat. Skål!